Hej på er! Jag tänkte att vi skulle ta och visa ett litet kort exempel på hur vi kan pimpa till det här rollerbollsspelet lite grann genom att göra en nivå till. Så jag vill göra en nivå till på det här spelet och för att kunna ta sig dit så behöver vi kunna hoppa. Så det är det som jag tänker att vi ska ta och göra. Vi kan väl ta och börja med att kika på vad vi har än så länge. Vi har ett Spel som funkar. Man kan springa runt och plocka upp grejer här. Och jag vill kunna trycka på space för att hoppa helt enkelt. Och hoppa upp till en plattform och ta en pickup som finns på plattformen. Så vi tar väl och gör en liten plattform. Ett eh, 3D-objekt. Börja med att resetta dess position. Låt oss säga att jag vill ha den 3, bred, 0,3 tjock och 3 sådär ungefär. Och sen så vill vi att den ska upp en bit ifrån marken. Och sen så vill vi flytta bort den lite Kan ta och titta på mitt projekt rakt uppifrån. Flytta bort den där ungefär. Titta från sidan. Något sånt där. Eh, nu vet jag att eh, min boll, min player, är en enhet eller en meter hög. Så jag vill att bollen ska kunna gå under den här eh, plattan. Så om jag sätter plattans höjd på say, exempelvis 1,5 så kommer min boll kunna rulla under. Vi kikar. Starta spelet och eh, jajamensan bollen eh, kan rulla under det, till och med lite plats över. Låt oss säga att jag vill ha en röd platta så jag tar och gör ett eh, nytt material. Bara ett rött material, inget konstigt med den. Eh, second floor kan vi väl kalla den där. Och det materialet säger jag helt bara är rött. Inga konstigheter på den där. Då. Dra materialet till plattan och plattan är röd. Nu vill jag ha en pickup på den här så jag tar i min lista av pickups. Väljer en pickup och antingen Duplicate i menyn eller trycker på tangentbordet Ctrl D för att duplicera den. Eller ännu bättre går in under mina Prefabs och drar en pickup till objektet där. Nu finns det två stycken olika sätt att se på ett objekt. Här har vi local-vyn och om jag flyttar ett objekt i local-vyn så blir det lokalt baserat på vilken vinkel de här eh, just nu befinner sig i. Att sikta in den rakt här blir ju lite bökigt. Om jag ändrar det till local istället då kommer jag att flytta den enligt det normala koordinatsystemet. Om vi vill ha den här någorlunda i mitten så kan vi väl flytta den så att den är ungefär i mitten. Eyeballa in det helt enkelt. Så fint. Och så kan vi ta och se till att höjden stämmer någorlunda också. Lite ditåt tror jag. Så lite neråt. Där har vi en pickup som funkar. En play på den där och vi ser att vi har en pickup som ligger här uppe. Och för att kunna vinna spelet nu så behöver jag ju ta alla pickups och jag har ingen möjlighet att hoppa i spelet. Jag kan inte hoppa upp och ta den där så vi behöver lägga till lite saker för just att kunna hoppa i den här. Vi tar och tittar på mina skript och jag har en player controller. Någonstans här nere står det nya. Om jag plockar upp nio stycken objekt så vinner jag spelet så att säga. Att ha en nia så där rakt upp och ner, det är inte så himla snyggt. Det är klart snyggare att ha ett värde där istället. Så jag tar bland mina publika variabler här och lägger in en ny. Public. Vi stavar till public också. Public, och vad ska vi kalla den här variabeln då? Låt oss säga public int, num of pickups. Och nu har jag lagt till en så tio stycken pickups ska det vara. Så istället för att ha nio så skulle jag kunna skriva tio där. Ännu, eller ännu bättre använda min nya variabel, number of pickups. Jag gjorde även Number of pickups som en publik variabel, vilket gör att borta i inspektorn kommer jag kunna ändra det där. Men nu ska vi kunna hoppa också. Jag vill lägga till funktionalitet för att kunna hoppa. Jag har en update funktion här nere och i update funktionen där vill jag lägga till funktionaliteten för att kunna hoppa. Och. För att kunna hoppa så behövs ju dels en Dels att man har uppfattat att man har tryckt på knappen hoppa, exempelvis space. Och dels vill vi då, när man då trycker på space, vill vi då ge en kraft uppåt. Vi har ju här tidigare att vi känner av om man har tryckt på höger, vänster eller upp ner knapparna och om det har hänt så ger vi den här med hjälp av AddForce en kraft åt det hållet som man har tryckt på. Samma sak fast vi vill ju ge en kraft uppåt. Så i update-funktionen lägger vi till. Man vill hoppa helt enkelt. Och hur gör vi då för att uppfatta om någon vill hoppa eller inte? Vi kan titta. Om man har tryckt på space så vill man hoppa. Så jag säger if, input, punkt. Och nu ska vi då känna av att man har tryckt på space. Det gör vi med get key down. Get key down. Och vilken key är det vi letar efter? Vi letar efter keycode punkt space. Om man har tryckt på spaceknappen då vill man hoppa. Så vad gör vi då för någonting? Då ska vi skapa oss en kraft uppåt. Så det vi är ute efter är ju att kunna ge den här kraften uppåt. Kraften vill vi ju ge till det här objektet så jag säger Get Component för att kunna komma åt objektet som vi vill använda oss av. Och i det här objektet så är det ju dess rigid body som vi vill prata med för att kunna säga åt det här objektet att kunna hoppa. Jag säger add force och det jag vill ha här är om vi tittar på dokumentationen som dyker upp här. En vektor 3 vill vi ha i den där. Låt oss kalla den här variabeln för jump än så länge. Så hur får vi då tag i jump? Vad är jump för någonting? Vi får väl ta och skapa oss den här vektor 3 saken som vi behöver för att kunna göra det. Så vi skapar oss en vektor 3 variabel som vi kallar för jump. Och vad ska den här variabeln vara då? En ny vektor 3 och här ska vi då se till att mata in de här x y z koordinaterna som vi vill ha. Man ska ju hoppa Va? Så det vi vill ändra på är ju i Y-led. Y-led är ju uppåt. Så ingenting i X-led. Någonting i Y-led. Vi vet inte hur mycket det ska vara. Och det ska vara ingenting i Z-led. X är ju den som vi ska fixa till. Så hur gör vi det då? Vi gör en variabel som vi kallar för exempelvis Jumpforce. Den här variabeln ska ju vara någon form av privat variabel. Man ska kunna säga hur mycket man ska kunna hoppa. Ja, vad ska vi dra till med? 100,0. Vi börjar att testa där i alla fall. Så där, om man nu trycker på space-knappen om vi uppfattar att man har tryckt på spaceknappen. Och har rätt antal parenteser. Trycker man på spaceknappen skapar vi en ny vektor 3. Som har en kraft uppåt i dagsläget på 100. Jag bara tog en siffra. Sen får vi tajma in hur mycket det ska vara. Sen hämtar jag in min rigid body, det vill säga den fysikaliska prytten som ligger på den här och ger den kraften uppåt. Vi sparar och hoppar tillbaka till Unity. Låt Unity bygga om mitt lilla skript här, mitt lilla spel. Och trycker på play och jag kan fortfarande plocka upp objekt. Om jag nu trycker på space så hoppar jag. Men jag hoppar ytterst lite. Jag behöver modifiera den här variabeln en aning för att kunna hoppa mer. Låt oss säga att vi drar till med en annan siffra. Låt oss säga att vi drar till med 260 som kraft uppåt. Hugger till med 260 som om jag har gjort det här förut någon gång, skulle man kunna säga. Vi hoppar upp nu och ser att eh, nu borde hoppkraften vara tillräcklig. För att, hoppa upp och ta det där objektet. Hur eh, svårt eller hur lätt det ska vara att plocka upp objektet, det bestämmer ju såklart eh, svårighetsnivån på spelet. Vill man göra ett lätt spel eller ett svårt spel? Det beror på målgruppen helt enkelt. Sådär! Jag har nu lyckats att hoppa upp men om vi tänker på koden här. Om jag trycker på space så hoppar jag upp. Om jag trycker på space flera gånger så kan jag hoppa jättehögt upp därför att varje gång jag trycker på space så kommer bollen att flyga uppåt. Och Det är kanske inte är det jag söker. Kanske vill jag att man bara ska kunna hoppa en gång. Kanske vill jag att man bara ska kunna hoppa när man är på marken till och med. Så det jag vill göra är att begränsa den här hoppeffekten så att man bara kan hoppa när man är på marken. Så hur gör jag det? När man vill hoppa så vill man känna av att man trycker på space-knappen. Men jag vill dessutom känna av att man befinner sig på marken. Is grounded är en funktion som vi skulle kunna använda till det där. Is grounded-funktionen behöver jag naturligtvis skriva. Det är den som är ansvarig för att se till om man är på marken eller inte. Jag tänkte vi kan ta lite hjälp här. Om vi markerar det där ordet och trycker på antingen Alt-Enter eller klicka på Show Potential Fixes. Så får vi då upp en... Ett exempel på vad vi skulle kunna göra. Generera metoden. Ja, det är precis det vi vill. Trycker på Enter-knappen och vi har fått metoden is Grounded. Så, hur ska då vi kunna se om man är Grounded eller inte? Vi kan ju titta på var någonstans på banan som vår spelare är. Om vi tittar på våran player. Så har ju player en Y-position på 0,5 enheter. Eh, en meter hög är grejen och eh, alltså är det 0,5 enheter eller meter som mittenpunkten på våran boll är. För att Kolla om vi är på marken. Skulle vi kunna använda y-värdet som vårt objekt har? Vi tar och gör det där. Vi kollar om y-värdet är just 0,5 eller inte. Så vi kollar. med Återigen så behöver vi ta reda på den här get component Vi behöver ta reda på var någonstans som vi befinner oss i y-led. Det är alltså våran transform som vi vill prata med och vi vill fråga transformen var vi är någonstans. Om transformens position i Y-led, om den är på marken. Jag skulle kunna säga att om positionen är 0,5 så vet vi att vi befinner oss på marken helt enkelt. 0,5 är ju en sån här siffra och siffror vill vi ju helst inte ha i koden så vi tar och ändrar den här siffran till ball-on-floor exempelvis istället och sen så tar vi och gör den som en variabel. Det är ju inte så snyggt att ha siffror i koden. Det vill vi försöka undvika så vi gör oss en public float ball-on-floor och säger att den är 0,5f. Där är vi på marken helt sonika. Stavar jag fel här någonstans? Där har vi det. 0,5f. Där befinner vi oss på marken. Så för att kunna hoppa så ska vi befinna oss på marken. Så om vi befinner oss på marken då kan vi returnera sant. Och om vi inte är på marken så säger vi false. Så om grounded är sann så returnerar vi true. I annat fall så returnerar vi false. Det här är en liten kort enkel och snygg funktion. Den heter is grounded för vi frågar om objektet är på marken eller inte. Och om komponenten har en Y-position som är på marken så säger vi att jo, det stämmer. Den är på marken. Vi sparar och eh, testar. Om allting stämmer nu ska jag inte kunna hoppa mer än en gång. Jag kan hoppa en gång. Och om jag bara håller inne och trycker, ni kanske hör till och med, trycker jag jätteofta på space så kommer den att vänta helt så mycket tills jag befinner mig på marken med att kunna hoppa igen. Har jag tillräckligt med kraft för att kunna hoppa upp och plocka? Jajamensan, då har jag. Sådär, nu har vi då gjort eh, den biten. Så nu kan vi faktiskt hoppa. Eh, men vi har en liten nackdel med spelet i och med att vi nu kan hoppa. Jag kan visa. Låt oss säga att jag hoppar här. och ur bild så att säga. Jag flyger utanför världen och landar ner på bakgrundsbilden här. Det där vill vi ju inte ska kunna hända för från den här punkten så finns det inget sätt att ta sig ur spelet helt enkelt. Så jag vill göra en liten kontroll på om man har landat där i världens ände eller inte och har man gjort det så ska bollen flyga upp tänker jag igen på, på spelbrädet. Så vi tar och kollar här i update-funktionen. Vi lägger till en ny sak. Man har ramlat utanför spelbrädet. Vi vill ha en liten koll på om man har ramlat nedanför spelbrädet och i sådana fall så ska vi bli uppkastade igen. Återigen så vill vi kolla den här Y-positionen. Så jag säger Get Component. Och det är komponentens transform jag är ute efter. Närmare bestämt så är det positionen på transform-objektet. Transform.Position. Och närmare bestämt så är det y-positionen. Och nu vill jag se om y-positionen på det här objektet är fel helt enkelt. Låt oss säga att vi kallar för eh, om den är någonstans, eh, vad ska vi kalla den? End of the line. Ja, Det kan bli ett bra namn på den här. End of the line skulle vara vi har kommit längst ner i banan och eh, för att veta vad den här End of the line ska vara. Vi, vi tar och gör en variabel av det där. Vi gör en variabel av allt möjligt. Vi säger att vi vill ha en Private variabel. Vi gör den Private för vi behöver inte kunna ändra den här i, i modulens sida här. End of the line, den ska alltså indikera att bollen har ramlat utanför brädet och befinner sig nere på marken här nere. Om vi tittar så har vi ju spelbrädet där uppe och om bollen ramlar ner och landar på marken så har vi marken här nere. Marken heter bottenplatta och befinner sig i Y-led 27. Skulle kunna använda lite kod för att ta reda på bottenplattans position och använda den. Men eftersom vi vet om att den är minus 27 så kan vi väl skriva lite snyggt i koden bara. Säg 26. Det är strax ovanför bottenplattan. Sådär. Nu är vi där. Om våran position på bollen befinner sig där nere där bottenplattan är, då ska vi helt enkelt kasta upp oss igen. Så jag kopierar lite så att vi inte behöver skriva samma sak igen. Det jag vill göra är att ta reda på. Jag har tagit reda på att positionen i led för bollen är nere på marken och det jag vill göra är att helt enkelt Kasta upp den, förflytta upp bollen så att den är ovanför spelbrettet istället. Och för att sätta positioner på en sån här så behöver jag göra mig en vektor 3. Så jag säger att jag gör en ny vektor 3 men det finns en liten smidigare sätt. För att inte behöva skriva de här F hela tiden så finns det en funktion som heter vektor 3 int som helt enkelt gör att jag kan skriva in integers eller heltal som det heter på svenska. Noll ska den ju vara i sidled och i höjdled. Jag vill inte flytta på den där och i Y-led så vill jag att den ska flyga upp. Låt oss säga två stycken enheter ovanför marken. Vi sparar det där, för det där borde funka. Så om jag märker att positionen är längst ner på plattan så säger jag att positionen för bollen helt enkelt ska vara samma position i X och Z-led som vi är just nu. Men, eller 0 helt enkelt. I mitten av brädan, fast längre upp strax ovanför brädan, för brädan befinner sig ju i nollposition vet jag. Så vi tar och testar det där. Inget funkar alls. Jag har skrivit något tokigt. Kan vara så att jag har skrivit något vajsigt någonstans. Om positionen är mindre än end of the line så flyttar vi upp den och eh... End-of-the-line, minus 26 ska det ju vara. Hallå! Plus 26 är ju långt, långt, långt ovanför spelbrädet och minus 26 är ju långt nedanför. Nu kanske det funkar bättre. Sådär! Jag kan plocka upp min objekt och om jag missar och hoppar utanför spelbrädet så flyger jag och landar återigen på brädet. Så fort jag kommer ner till minus 26 så flyger bollen upp och landar på brädet igen vilket gör att jag måste helt enkelt plocka upp alla objekten. Så ramlar jag utanför så börjar spelet igen här uppe. Det var precis det jag hade hoppats på skulle funka så den koden som vi skrev till var att vi satte en kraft man använde för att hoppa och vi satte på värden för var någonstans Ball on the Floor befinner sig och End of the line befinner sig och själva hoppkoden har vi här. <kör> om man vill hoppa så känner vi av att man har tryckt på space och om man då befinner sig på marken skapar vi en vektor 3 som ger oss den här kraften uppåt. Ingen kraft åt sida eller så utan bara uppåt i Y-led och sen så lägger vi det här som en kraft på vårt objekt. Och vårt objekt är ju vår player. Och vår player har en rigid body komponent vilket gör att vi kan ge den fysiska properties. Sådär! På det sättet så kan vi få bollen att hoppa och med det där så kan man ju faktiskt göra betydligt roligare banor. Man kan tänka sig banor i flera nivåer och höjden som man kan hoppa kan då bestämma svårighetsnivån på att ta sig till olika ställen och så vidare. Sky med vad man kan hitta på med det här. Det var precis det jag hade tänkt att visa. Tack så hjärtligt. Hej på sig!